mer avancerade trummor här nu, att ja, hur man lägger upp det för att kunna då ha användning av effekter som vi har på Reason 6 mixerbord. Helt enkelt att vi skapar en trummaskin för varje del. Att vi skapar en trummaskin för våran kick och en då för våran snare drum. Och sen en för hi-hatten och en för kombinat, alltså överhänget då. Sen ska vi gå in och greja med velocityn och sen då sista då upp i mixerbordet och sätta på lite effekt, rumsreverb och kompressor helt enkelt, så att man får ett bra sound, proffsigt sound på trummorna där då. Så jag ska visa hur man gör. Skapa ett helt nytt dokument. Och det vi ska göra först är då att skapa olika såna här. Från redrum ska vi då skapa bassdrum och snaredrumman och hi-hat. Så att jag går in och skapar instrument. Och så går in på Reason Folder. Sound Factory Bank. Eller Factory Sound Bank menar. Och så har vi här nere då redrum drum kits. Ska vi se vilken jag skulle ha. Jag skulle ha tight kits helt enkelt på baskaggen. Då har vi det här. Tight kits. Dublab. Den tar vi. Och då ser ni här att den skapade en redrum här. Och så ett spår här nere. Den här döper jag då till. Det är viktigt att döpa de här. Bassdrum. Så att man ser de här i mixerbordet sen. Så. Här ser ni BD. Så. Och en annan viktig grej är att man kan faktiskt minimera de här. För annars blir ju racket ganska mycket. Det blir många syntar så här och instrument. Så att det kan bli lite rörigt med då scrollningen så här. Så att minimera den här kan du göra. Så. Då ser ni här. BD. Redrum. Nästa är då att skapa ett instrument till då. Vi ska då ha SD här, alltså snare drum, disco kit. Går vi upp ett steg och så finns det här disco kitet här då. Så. Jag minimerar den igen. Så. Och så går jag in och döper den här. SD. Så. Då har vi skapat två instrument. BD, SD. De finns här uppe på mixerbordet här. Så. Då ska vi ha två till, en redrum till då, och den skulle vara då, vi skulle använda hi-hatten. Då tar vi det rock-kittet där, RDK, den finns där, rock-kit. Hi-hat, så. Så minimerar jag för att inte ha dem i vägen så mycket. Sista är då, jag använder overhead då. Vi har en synt som heter kombinator, ett popkit där då. En annan trummaskin helt enkelt. Man behöver inte använda redrum på allting. Det är det jag vill visa här, att man kan använda flera olika instrument på ett och samma kit. Så man kan använda, ja, man kan även byta liksom soundet på baskaggen och virven. Och man kan göra hur man vill. Så jag skapar ett instrument som heter Combinator. Och den ligger där, Combinator Patches. Jag går in på Drums and Percussions, Drum Kits. Och där skulle vi ha det här popkittet, va? Där. Popkit, så. Jag gör så här att jag minimerar den också här. Mycket, mycket enklare att se då. Så, och här skriver jag då overhead. Så. Det jag ska göra nu är att då spela in det här helt enkelt. Så att jag behöver den här on-screen piano. Ta fram den här i window. Så. Så står jag på den kanalen jag ska spela in då. Där har vi baskaggen. Snaren ska använda på W. Hi-hatten har vi på G och Y. Och sen overhead har vi på O. Så vi börjar med baskaggen först där.
Kommer det en massa mejl och grejer. Jag stänger ner det här programmet. Så. Jag ska bara zooma in lite. Jag ska inte ha så många takter heller. Klick level tar ner lite grann. Jag ska även ta upp BPM lite till 140 istället. Och så klicket där ska vi. Ja, det blir så många takter. Det blir en korting det här. Så, jag börjar med baskaggen där då. Jag använder den här pre. Fyra stycken räkningar innan då den spelar in. Och så kör jag. A ska spela in. Det var det. Det jag gör innan jag går vidare är alltid att jag kvantiserar. Markerar, command, K. Då får jag en kvantisering. Och då läggs alla de här små tårtbitarna exakt på 16-delarna. Lyssnar vi. Låter perfekt. Tar vi nästa. Jag är nöjd med den. Virven. Det var där vi skulle ha virven. Då spelar jag in virven här då. Det blir lite off, men det gör ingenting. Jag markerar command K, kvantisering. Så får jag gå in här och kika lite om det blir riktigt 100. Nej, den är inte riktigt 100. Så jag flyttar den. Så. Perfekt. Så. Hi-hatten kör vi också här då. Jag ska använda. Och så ska jag göra en liten sån här flärp där då. Kör jag här. Vi får se hur det låter. Markera. Command K. Kvantisering. Jag sätter det här i en loop här nu. Klicka på loop. Och kör. Det är inte riktigt 100 där. Så. Perfekt. Nästa grej nu är då att skapa lite olika slags velocity på den här. Men även att jag kvantiserar den på så att den inte är så här stel exakt på de här linjerna då, 16 delar. Jag ska flytta dem lite. Så att jag öppnar window här då, så tool window. Och så öppnar jag den här kvantiseringsgrejen där då. Och markerar allihopa. Så. 16 delar och så random ticks. 15 stycken. Och så kollar ni här nere. Så kommer de flytta sig. Lite grann. Det blir liksom inte exakt på 16 delar. Utan det blir liksom. De flyttar sig lite grann. Ja, låter mycket bättre. Inte så jätte stelt. Nästa grej är då att använda den här velocityn. Det har vi här då. Det är alltså hårdheten på slagen. Det går jag också in och ändrar. Så jag ska i och för sig se mina. Vart jag är någonstans. Så att varannan tar jag. Och sänker då. Nej, de kan faktiskt vara samma hårdhet på. Och så kan jag gå upp och ändra lite så här. Lite random. Så. Och så lyssnar vi nu då. Låter mycket, mycket bättre. När man går in och ändrar velocityn då. Och kvantiserar lite olika. Okej, sista delen är då överhänget där. OH. Det var ju på O jag skulle spela in. Jag ska spela in två stycken cymbalslag. Och det gör jag snabbt genom att bara
Så. Markerar. Oj. Markerar. Command K. Och så sitter det tight. Men det som jag vill ha lite skillnad på de här symbolerna är ju då velocity ner återigen. Jag får gå in och ändra den. Och sätta den på fullt. Inte riktigt fullt. Men, och så ändrar jag på den här så att den är lite lösare. Så får hör ni här. Höjer den lite. Så. Nu är det liksom hårt slag först och sen lite lösare då. Blir mer naturligt, mer liv i trummorna. Så. Och det som är det sista viktiga är ju då att få längden på de här tårtbitarna, midifilerna, så att de är lika långa. Så att det är bara att gå in att flytta dem så här. Och sen Alt-knappen eller Ctrl-C, Ctrl-V, då får ni en duplicering. Så. Så kan ni bestämma då hur lång, exempelvis detta är en vers då, så kan man bestämma hur lång, många gånger versen ska gå. Det som är fiffigt att skapa de här trummorna på olika kanaler så här, alltså flera instrument på olika kanaler, är det här uppe då, mixerbordet. Nu har ni kontroll, fullständig kontroll, precis som det är i analoga världen när man spelar in. Så har man fullständig kontroll på baskaggen, virven, hi-hatten och överhänget. Så att nu kan jag gå in och processa det här på varje kanal. Så här. Och ett exempel är ju då att man ska ha lite rumsklang på virven. Det kan ju vara gött, så att jag solar den virven här. Då ser ni här uppe att då använder de här effekterna, send-effekt. Och här ser ni då ettan som går hit då. Plate, det är en plate-reverb. Tvåan går till ett room. Trean går till ett echo. Fyran går till ett delay och så vidare. Det jag ska ha är då rumsreverb. Så jag sätter på tvåan här så får ni höra skillnaden där. Där hör ni skillnad. På den här lilla ratten här så bestämmer jag hur mycket jag ska ha. Mycket effekt. Så nu lyssnar här nu. Så lite lagom är ganska gott faktiskt. Jag har sett lite rumsklang på allting faktiskt. Baskaggen också. Dock inte så mycket. Så någonting. Oj. Och jag kan ju ta bort de andra. Så. Symbolerna kan jag faktiskt sätta lite plate reverb på, så jag skickar den till platen där. Lite rumsklang i det. Jag kan även gå in och panorera det här, exempelvis virv eller hi-hatten kan jag då ha lite åt kanske på höger eller vänster sida. Så jag flyttar den lite så. Så kanske till och med. Jag kan ändra volymerna här. Höja basklaggen separat så här. Virv. Hi, eller överhänget kan jag ta bort helt om jag vill. Väldigt, väldigt smidigt. Hur bra som helst. Så här jobbar man med avancerade trummor. Precis som i verkliga livet när man ska spela in i studion. Då. Det som är ännu mer finurligt med detta är att du kan ha, du har ju separat EQ och separat kompressor på varje kanal så här, en stripp. Så exempelvis som jag vill ha då en kompressor på virven så att det låter lite hårdare när man slår. Kompressorn gör ju det så att det blir lite mer snärt i sakerna. Det är det man är ute efter då när man komprimerar något. Så exempelvis om man då, om jag solar virven här nu och så kör den och sätter på kompressorn här uppe. Dynamics, komp.
Kan ni höra skillnaden här bara? Utan. Där hör ni en liten, liten skillnad. Det känns lite som han slår lite hårdare när man sätter på kompressor. Samma gäller egentligen med baskaggen där. Sen vet jag inte om man ska... Det är lite smaksak hur man använder kompressor, men jag brukar sätta på dem och så brukar jag skruva så. Men det känns ganska bra nu direkt så här. Skulle jag vilja ha lite mer EQ eller exempelvis diskant på min eller virvel, då går jag in på EQ-delen här. Och här har vi då exempelvis över mellanregister. Då kan jag få mer diskant. Så är utan. Så är med. Och så vidare. Jag kan mixa mina trummor separat. Och det är jättebra. Sen har jag även i masterdelen här. Hur mycket effekter som helst. Men jag brukar använda den här kompressorn och masterkompressorn. Så. Det tar ganska lång tid att lära sig kompressorer, men man får alltid utnyttja dem, testa dem, lära känna dem. Det är egentligen det allra bästa. Så här ser ni hur mycket det har komprimerat trummorna här då. Så, det är inte mycket, men lite grann då. Stänger jag den. Sätter på. Det är små skillnader som man hör. Ni kanske inte hör någon skillnad, men det blir lite kompaktare, lite tajtare. Så. Ja, det är egentligen det. Testa det här sättet och jobba på det här sättet med trummorna. Separera alla kanaler, då får man mer möjligheter i mixen sen. Prova, lycka till!